Hejsan på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Jag hoppas verkligen inte att jag har... Okej, jag har massa blåbär på läpparna för jag har ätit gröt med blåbär till frukost. Det var inte så fräscht. Men i alla fall, jag vill hälsa er varmt välkomna till en vlogg faktiskt. Idag så hade jag tänkt att vlogga, jag hade tänkt att vlogga hela helgen. Och det är för att jag idag har... min mösspåtagning. Och vad är det, tänker ni säkert? Oj, eller ja, jag tror inte att ni tänker så. För att de flesta vet nog vad det innebär. Men jag vet knappt själv ens vad det är. Jag ska i alla fall till ett ställe som heter Fåfängen. Som min skola har, ja, flera skolor och massa människor som tar studenten i år kommer nog vara där. Så det är i alla fall planen. Jag vet inte om jag är taggad eller inte. Jag känner mig lite likgiltig till det. Jag vet inte ens vad det är jag ska göra. Men jag har i alla fall... min så kallade mösspåtagning idag. Och jag hade tänkt vlogga. För jag tror att det kan vara väldigt kul att se. Jag har ju hypat upp det så mycket nu. Men nej, det blir nog jättekul. Jag hade tänkt att ni ska få göra er i ordning lite med mig. Det känns som att det är det enda vi gör här på min kanal. Gör oss i ordning tillsammans. Men ni brukar ju alltid titta på när jag sminkar mig. Och pratar om true crime fall. Så jag hade tänkt att jag ska skona er. Att behöva lyssna på mig i ännu 20 minuter. Och så ska jag sätta er på en timelapse medan jag sminkar mig. Så får jag lyssna på min musik och tagga upp lite också. Den här är verkligen helt slut. Så jag har en idé på att här jag ska göra. Alltså det är den här lilla grejen. Okej, nu får jag prata snabbt så det inte blir copyright. Men ser ni den här? Yay! Hack! He's the one who knows that it's completely over. Then he's a little wiser. Ja, okej. Det var allt för karaoken. Oh my god. Jag önskar verkligen att ni kunde lyssna på min musik. För att jag har en ny sommarlista. Den heter Sommar. Jag heter Victoria Benelius. Ni kan följa mig om ni vill på Spotify. Nu vill jag ha mitt smink nästa. I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 no. See, we was cool right before he hit the fence. But he hit the fan when I got him down and pinched. When I took a break, I had to leave and go get cleansed. God forgive me for all my sins. I can't say these hoes, cause my lad name ain't Kent. Cooking on the stove, that's the way he paid the rent. Working on the pole, that's the way she paid tuition. Better watch your soul, cause you know they trying to get it. Yeah, yeah. I learned my right from wrong on a song. I let my heart bleed on my sleeve through microphones. I'm trying to right my wrongs by writing out my wrongs. Ran through a check, cause it's hard to live off bread alone. So if you see me slipping, yeah, yeah, let me know. Cause it ain't the end of times yet, I know, but it's getting close. Yeah, I need my space to breathe, that's why I be going ghost. I ain't trying to stay up on that wide road. Cause I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 no. I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 no. They thinking I'm bluffing, but I promise I do it. That K got a drum like money. You know we shouldn't be together, but we look good. Paper, we keep fooling all the neighbors. Sådär, nu har jag sminkat klart mig. Det gick faktiskt väldigt snabbt. När jag inte håller på att spela in true crime videos och så kan jag sminka mig jättesnabbt. Men när jag pratar samtidigt så går det inte lika bra. Så här blev jag i alla fall sminket. Det är inte något speciellt. Jag har bara liksom gjort min vanliga sminkning. Och sen tänker jag att jag ikväll när vi ska ut kan sminka på mig lite mer. I och för sig, jag har glömt mitt favoritrouge. Jag får väldigt mycket frågor om det här. Det är Fenty Beauty. Och det är i färgen Ginger Binge Moscow Meow. Det är säkert inte så man uttalar det. Men min mamma hatar det här rouget. Hon tycker att det ser ut som en postkärring. Jag har glömt någonting. Jag visste att jag hade glömt någonting. Hur fan kunde du glömma mössan? Det är... Jag fan vad jobbigt. Men... men okej, okay, så tar du... Ska du ta en annan buss då eller? Ja, jag väntar en sekund.
Jag är inte taggad på att ha den där mössan på mig. Jag har precis tvättat håret. Det kommer bara trycka ner allt. Jag vet. Den lilla volymen jag har skapat. Det där var min kompis Rut som skulle komma hit innan vi åker till skolan för mössbetalningen och allting. Men när hon stod och väntade på bussen så kom hon på att hon hade glömt mössan hemma. Så ja, jag var tvungen att hjälpa henne lite. Men i alla fall, jag hade faktiskt tänkt att prata med er om en grej. En sjukt rolig grej. Jag har hintat lite om det här tidigare i min senaste video, tror jag. Men jag tror att många av er som kollar på mina videos har en stor fråga. Och jag har inte svarat på den för att jag har velat vänta tills allt har blivit klart. Men nu så är allt klart och jag kan gladeligen säga att jag kommer börja på college i USA till hösten. Jag börjar den 29 augusti. Och nu är ju den stora frågan, vilket college blev det? För många av er har nog sett videon när jag och mamma åkte runt i Kalifornien och kollade på olika college. Och nu har jag bestämt mig, eller ja, jag har kommit in på ett college och jag ska börja på ett college. Och jag ska börja på Santa Barbara City College. Jag är så sjukt, sjukt taggad och jag hoppas att ni är taggade på att få följa med på den här resan. Det kommer verkligen bli så jäkla kul. Men det är nämligen så att jag har inte gjort allt det här på egen hand utan jag har fått hjälp ifrån Blueberry. Och den här videon är faktiskt i samarbete med Blueberry. Och jag kan bara säga att Blueberry har hjälpt mig så sjukt mycket genom hela ansökningsprocessen. Att söka in till college i USA är sjukt svårt och komplicerat. Jag har fått mycket hjälp av min mamma, men inte ens min mamma har kunnat förstå vissa saker. Så då har Blueberry varit där och kunnat svara på alla frågor. För er som inte vet vad Blueberry är för någonting, så är Blueberry ett företag som ger gratis studierådgivning och hjälper till med hela ansökningsprocessen för studier utomlands. Så jag ska ju söka college, eller jag har kommit in på college i USA. Men de hjälper även med studierådgivning runt om i världen. De har sjukt många olika college i olika länder. Så om du som kollar på det här skulle vara intresserad av att plugga utomlands, så rekommenderar jag dig verkligen att gå in på Blueberry och bara kolla på alla olika destinationer som de har. Jag har ju alltid vetat att jag ville plugga i USA, men när jag kollade på Blueberrys hemsida så blev jag lite fundersam. För att de har jättemycket nice college i Australien, de har i England, Japan, det finns jättemånga olika. Så under hela den här ansökningsprocessen har jag haft en personlig kontaktperson som jag har kunnat ringa och fråga frågor. Det har varit visumfrågor, frågor om hur man ansöker, CSN, allt sånt hjälper Blueberry till med. Och de är verkligen en räddare i nöden. Jag vet inte vad jag hade gjort om jag inte hade gått via Blueberry. Jag ska ju börja plugga på Santa Barbara City College som ligger i Santa Barbara. Som ni vet så funderade jag på att börja på Santa Monica College, Community College. Och det ligger ju i Los Angeles. Och SMC, alltså Santa Monica College, är också ett av collegen som Blueberry hjälper till med. Så om du är taggad på att plugga i Los Angeles så kan Blueberry hjälpa dig att ansöka till just den skolan. Vilket är sjukt nice. Och just nu när ni kollar på det här så kan man fortfarande ansöka till både Santa Barbara City College och Santa Monica Community College. Så om du inte vet vad du ska göra efter studenten och verkligen skulle vilja plugga utomlands så kan du fortfarande söka. Den sista ansökningstiden, eller ansökningstiden går ut i mitten på maj. Så ja, du har fortfarande lite tid på dig om du skulle vara intresserad till att börja plugga nu till hösten. Men det går även att börja till vårterminen, alltså att man börjar halva terminer. Jag har en kompis som började på Santa Barbara City College i januari i år. Så man måste inte börja till hösten utan man kan börja till våren året därpå. Utöver Santa Barbara City College och Santa Monica som jag nämnt så kan man även söka in till UCLA Extension. Och jag tror att många har hört om det kända universitetet UCLA. Som ni förstår är Blueberry ett sjukt bra företag och de hjälper verkligen till med allt och det är helt kostnadsfritt. Så om du som kollar på det här skulle vilja veta mer så har jag massa länkar i beskrivningen där ni kan läsa på och förhoppningsvis kanske höra av er till Blueberry och börja plugga på college i USA. Eller någon annanstans i världen för den delen. Så med det sagt kommer jag börja plugga på college i USA till hösten och jag är over the moon, taggad. Jag kan inte vänta, jag har så dåligt tålamod så jag vill bara flytta nu. Men jag kommer flytta i början typ mitten på augusti och jag har faktiskt en roommate redan. Jag kommer bo i Isla Vista som vi åkte runt i en av mina vloggar där från USA. Så Isla Vista är liksom som en studentort som hör till UCSB, men även studenter som går på SBCC kan bo i Isla Vista. Vem som helst får bo i Isla Vista, men det verkar så sjukt kul och det är en så härlig studentkänsla, vilket verkligen är det jag är ute efter. Jag vill verkligen ha college
auran, eller vad man ska säga. Och nu har jag faktiskt äntligen hittat ett boende. Och som det ser ut nu så kommer jag bo med en svensk tjej. Och vi kommer bo i Isla Vista tillsammans med en massa roommates i ett beachhouse. Som det ser ut nu i alla fall. Och jag hoppas verkligen att det blir så, för det vore väldigt nice att få bo i ett beachhouse. Utbildningen som jag har sökt kallas för en associate's degree och är på 2 år. Jag kommer läsa administration of justice som det ser ut nu. Jag läser ju juridik här hemma i Sverige. Så jag tänkte att jag ska köra lite på det i USA också. Men sen har jag även lite andra planer. Jag vet inte riktigt vad jag vill göra än, men jag vet i alla fall att jag vill till USA. Så jag ska i alla fall vara där i minst 2 år och sen vill jag göra en transfer till ett annat college eller ett annat universitet så att jag förhoppningsvis får plugga hela min utbildning i USA. Ni har fått följa med på hela resan när jag och mamma var i USA och kollade på olika college för att se vilket college jag trivdes mest i på. Och det blev alltså Santa Barbara. 3, 2. Håller jag för mycket nu kanske? Nej, det är inte. Sjung om. Okej, 3, 2, 1. Woho! Oj, Clara får inte riktigt på sin. Yay! Den är alldeles för stor. Ska den vara så här högt upp? Hallå, jag har ju råkat ta, har alla ni såna där mörka? Jag har råkat ta bygg, eller vad heter det, internationell idrottslinje läser jag. Oj, men det är ju tidigare. Men jag tog ekonomi. Men jag har tagit ekonomi och juridik. Den traditionella. Kunde du inte välja en sten, eller vill du inte ha en? Ja, det är det man får på Crown Student. Men jag tycker att det är finare. Och jag tycker att det är lite trash med det landet. Turkosa tycker jag är finare. Vad är det därför? Liksom? Så då var jag. Vad har du hittat om där? Jag ska dra med Tyskland när jag var där. Hur många köpte du sammanlagt? Det känns som du har druckit hur många som helst. Uttala det där, hur man säger nu igen. Men vad var den? Det är inte alls. Hon heter Helmstein i efternamn. Men det är bara påhitt. Jag var i skolan så hade jag, alltså mitt smink var bort och brunnen. Grät du eller hur? Nej, jag grät. Nej, för det var så jävla svettigt. En annan grej med de där mössorna är att de förstör håret helt och hållet. Det blir liksom helt sönderplanat. Vad tajt din är. Har du lite tuba? Ja. Men den här passar mig bättre än min gör. Min är lite för plastig. Min är inte så tajt. Ja, men det är ju perfekt. Den ska ju typ spännas åt lite så att den sitter på. Vad fint! Jag har varit sjuk, så jag låter sjuk, men jag är frisk. Har du varit sjuk i veckan? Ja, jag har feber hela veckan. Men nu är jag frisk. Jag är det som händer. Jaha, ja. Så här går det om man ska testa busen. Första gången, har du aldrig busat innan? Men jag är inte så bra på det. Nej. Vi är hos Lea. Det här är Leas vardagsrum. Det här är vardagsrum. Ja, absolut. Får en grotta. Kör hela. Oj. Har du saft som utblandning? Är det min saft? Snodde min saft. Nej, jag känner faktiskt inte. Då gör vi så här. Jag måste bara gå upp och hämta. Kan någon spela? Vilka åker nu? Va? Ska vi åka tillsammans? Jag bara, ska vi ta en... Ska vi ta en... Stackaren, då var det 4 musketörer. Vi tar en volt. Och hämta en volt. En volt. En volt. En volt heter det. Okej, Clara, vad heter det här? Det där är fel, det är den här. Det där ordet ska hon säga. Deutsch des fruchtsaftiger. Oj. Hosta mig i ansiktet. Jag kommer aldrig få en kompis. Okej, nu ska jag säga. Vänta. Fruchtsaftiger. Jag är tysk. Fruktsaftiga. Deiter, om du kollar på det här. Jag tränar mig i tyska. Deiter är min morfar. Deiter. Deiter heter han. Men hur är det?
Dejter. Vem heter det? Mad liksom. Ja, men jag såg det. Jag startade hennes TikTok. Nej, jo. Jag heter ju Beville, eller min partner heter Beville. Okej, kan vi gå. Vad heter det här stället du har köpt en Crown Girl? Crown Girl, ja. Den är så stor. Men den är stor för mig också. Det går inte att trycka ner. Bara vad då komplexen att det är fel diamant. Klara? Okej. Rösta Klara. Nu är det moment of truth. Rösta i kommentarerna vilken mässa ni skulle vilja. Låt mig förklara. Den här, kolla, först och främst så är den här diamanten ganska trash. Det här är traditionella. Det ser ut som att du tar studenten på 80-talet. Ja, ja. Och sen så har jag... Ska vi stanna här till kvällen? Och sen så... Ja, vänta. Hon tycker min är fulast, men det kan inte vara någon smak. Okej, vänta. Vi kör lite inzoomning. Här är Klaras. Den är glansig skärm. Och sen får vi se baksidan. Visa baksidan. Ja, Eko, Bromma gymnasium. Och sen så har vi 3 kronor där uppe. Så kollar vi på Victorias. Den är matt där uppe, va? Mattperm. Ja. Okej, och vänder jag om, får vi se baksidan. Bromma gymnasium och 3 kronor. Guldtoppen. Visa då. Jag har bygg. Och rösta. Oh, she's sweet but a psycho, little bit psycho, and her husband says, oh my, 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 my. Nu håller vi på och väntar på en Uber. Och om jag fick bestämma själv hade jag faktiskt stannat här och chillat. Jag vill inte ens åka på den här grejen. Hade jag fått bestämma så hade jag inte varit med dig på det här. Vart med mig? Vad har du för hat mot mig? Jag går och sänger här på... Jag har berättat för folk att jag har kommit in på college i Santa Barbara. Okej. Hörrni, jag går ut på gatan. Ska jag berätta att jag kommer ut på gatan när jag... I see you on the street. Ska jag berätta vad jag ser där då? Nej. Jo. I like this. Klara, jag ska flytta till Spanien. Vad pratar du nu själv i tredje person? Jag ska flytta till Spanien. Klara ska ta och åka, eller hon ska flytta till området där min familj har hus. Nej, ja. Och hon planerar på att försöka få bo hos min familj. Men min familj är inte största fanet av Klara, så någonting gick fel där i. Petra, jag ska bo med Jobben. Klara har en obsession med min pappa för sen hade jag träffat honom. Klara är adelsk, hon heter Tinne efter honom. Vad heter slottet nu igen? Vänta, säg ingenting. Jag vet vad det heter. Det heter... Bridgerton. Ja. Nej, det heter Longleat, just det. Han ligger i Bath. Ja. Jag och syskon dit när vi är i London. Areola, areola. With the cheese. Roddy Arda, with the cheese. It's a me or the sweet love. Luckily, I don't give a shit. I'm a rapper, I'm a rapper. Thumbnail. Det som är så bra med den här är att den täcker min stora panna. Du är inte en stor panna. Jo, jag är inte stor panna. Var är din mössa, Lea? Åh, ska jag ta på mig mössa? Ja. Nu är vi på väg i Ubern mot Fåfängen. Och klockan är 4:30. Det började klockan 1. Ja, vad vi... Vi missade första. Och vi hade tänkt att hem vid typ 4. Jag hade inte hem, utan hem för att sända ut. Okej. Men det ska ta som att vi låser. Okej, Karla. Verkligen. Vi fick bara skydda vårt rykte. Kvällen slutar klockan 4. Ja! Jag visste inte vart det är ens Fåfängen. Det här är ju bra. I alla fall, här har ni en liten update. Nora sitter här framme med sin käraste. Med sin pojkvän. Ja, jag vet. Jag är så ledsen att jag inte filmade någonting på själva mösspåtagningen. Jag vet inte vad grejen är, men jag är verkligen så dålig på att vlogga. Jag är så dålig på att vlogga. Men det jag kan säga i alla fall att det inte hände sådär jättemycket. Vi var på Fåfängan och där var det väl lite party liksom. Och sen så åkte vi hem för att vi hade planerat att dra ut sen på kvällen. Så jag, Klara och Nora åkte hem till mig. Och Lisa också kom sen. För att bara käka och ladda om för att dra ut sen på kvällen. Men väl hemma när jag satte mig och började äta mat. Så började jag må så jäkla, jäkla dåligt. Och bara kände att jag var hur illamående som helst. Och inte som att jag skulle spya och mådde bara sjukt dåligt och kände mig sjuk. Så nu ligger jag här med feber på... självaste valborgsafton. Ja, vad kul.
jag kan ju säga det att om jag hade kunnat vlogga hade jag absolut vloggat. Jag hade verkligen planerat på att vlogga, men jag mådde som sagt skit. Vi skulle ju dra ut igår kväll och vi drog ut, men vi åkte hem efter typ 40 minuter för att jag höll på att svimma. Hej hallå, idag så är det en söndag. Senast när jag pratade med er var igår kväll när jag låg i sängen och inte mådde så här jättebra. Det var ju Valborg igår som jag inte tror att någon har missat. Men jag vet inte vad som hände. Jag sa ju det tidigare att jag bara började känna mig så sjuk efter det att vi kom hem från mässmottagningen. Och jag vet inte vad det var, så jag hade bara en så himla konstig känsla i hela kroppen och mådde liksom jättedåligt och började kallsvettas och kände mig sjuk. Jag visste inte vad det berodde på. Det kändes som att det var en blandning med att jag hade druckit och redan hade börjat bli bakis. Men sen efter flera timmar mådde jag fortfarande jättedåligt. Så jag åkte på någon liten sjukdom där, tror jag. Så igår lördags mådde jag jättedåligt. Och nu idag söndag mår jag faktiskt helt okej. Men igår hade jag lite feber. Vilket är jättekonstigt. Idag har jag inte feber längre. Men jag sov 12 timmar i natt. Så det kan ju bero på det också. Jag hade tänkt sätta upp mitt hår i en sån här slickad tofs. Jag har faktiskt börjat ha det ganska mycket nu på sistone. Vilket jag älskar. För jag hatade mig själv i tofs innan. För att jag har så mycket babyhår som bara sticker ut. Så jag ber om ursäkt över att jag var så usel på att filma på mässmottagningen och på själva Valborg. Men jag gjorde liksom ingenting. Jag låg i min säng och tyckte synd om mig själv. Medan alla mina kompisar hade middag och kul liksom. Imorgon har jag ett nationellt prov i svenska. En skrivning. Så jag ska försöka plugga lite till det. Och sen har jag också högskoleprovet på lördag. Den här helgen som kommer. Vilket jag verkligen inte är taggad på. Jag har inte pluggat någonting. Och det känns som att det kommer gå så jäkla dåligt. Däremot så går det ju typ alltid dåligt första gången man skriver. Försöker i alla fall trösta mig med. Men det känns bara jobbigt att skriva. Så här vart tofsen. Jag har bara tagit mousse överallt här uppe. Och så har jag gjort den jättetajt. Och som ni ser så har jag även samma t-shirt på mig som jag hade från den första dagen när vloggen började. Det är ett tecken på att jag inte har mått så jättebra. Jag har inte orkat byta kläder. Hörni, glöm inte att kolla in mina länkar i beskrivningen om ni är intresserade av att studera utomlands. Som jag sa förut är Blueberry verkligen en räddare i nöden. Och det skadar ingenting att höra av sig till dem. Det är helt kostnadsfritt och de har koll på allting som de flesta som planerar på att studera utomlands inte har. Med det sagt så hade jag faktiskt tänkt att avsluta vloggen här. Jag ska plugga svenska och HP och jag tror inte att det är så jättekul att kolla på. Men jag hoppas att ni har tyckt om vloggen och om ni gjorde det får ni jättegärna ge en tumme upp och prenumerera. Så ses vi snart igen i min nästa video.